Ja, då står vi med den spektakulära kvinnan eller ungdomen eller vad man ska kalla det. Hur presenterar du dig själv? Jag presenterar mig som Comfort Drops. Det är mig. Ja. Nu har vi första genrepet varit här. Och kan du berätta lite om hur du känner med din låt här nu? Nej, men jag känner att det kändes väldigt bra att göra repet, och det kändes superkul att få lite respons från publikum, och det kändes som det var bra respons, och det var superroligt bara. Sen ska jag kolla hur det såg ut, men det kändes i alla fall jättebra. Du har ju en ovanlig grej som jag inte sett någon gång i Melodifestivalen förut, att ja, kan du berätta? Tänker du på illusionen? Nej. Jo, men jag tycker att magi generellt är väldigt kul. Sen tänkte jag att det var kul att bli sågat i två. Det vill väl alla, speciellt när man sjunger. Så frågade jag om vi kunde göra det, och sen så sa de ja. Så blev det en fin version av att bli sågat i två. Så inte så grotesk, men det gick ihop så som jag ville. Så vi fick med han Tobbe. Efter första repetitionen hade jag hört idag, så nynnar jag omedvetet på din låt. Hur känner du inför finalen här, och eller hur känner du inför tävlingen imorgon? Angående, har du hört många som har pratat om din låt? Men, tack för det första, jättekul. Jag har hört jättemycket fint, så det gör mig superglad. Det känns som att folk har responderat väldigt bra på låta, och jag hoppas att det är en mysig, liksom catchy låt. Det är det vi har försökt göra, och vi tycker att den är väldigt fin själv, så väldigt kul om andra folk tycker den är kul. Så jag kryssar fingrarna. Kul att du tycker den är kul. Det är väldigt kul. Du har ju alltid spektakulära, ovanliga scenkläder, och även denna gången. Hur vill du beskriva dem? De är ju lite extra i alla fall. De syntes gott. Du ser vart vi är. Jag tycker de är så här fulsnygga. Helt ärligt så ligger det jättemycket jobb. Och jag tycker om ting som är fulsnygga. Det är lite tråkigt om det bara är snyggt. Och så är det tråkigt, i alla fall tråkigt om det bara är fult. Så. Får jag filma på din fina... kan du visa halsbandet och din fina sminkning? Ja, jag tackar så jättemycket. Ja, så hörs vi. Lycka till med allting. Tack detsamma. Hej.